Nu är jul igen och nu är det jul igen och julen varar än till påska. Dumhetsparadoxen av Mats Alvesson och Andreas Spicer. Inte Sean Spicer, don't you worry. Den funktionella dumhetens fördelar och fallgropar. Ge boken till någon du känner som har slips. Jag behöver inte prata om innehållet i den här boken, för det räcker att kolla på bilden. Det här är mitt favoritbokomslag. För det här visar det organisatoriska Sverige är så otroligt tydligt. Det här är inte bara byråkrater som har kostymer och gräver ner sig i sanden. Det här är tjänstepersoner i princip alla stora organisationer. Av någon underlig anledning så verkar det som att det blir så här till slut. Att jag märker inte att det inte funkar, för jag har kört huvudet i sanden. Vi måste börja få saker gjorda nu. Vi kan inte bara hålla på. Den här visar hur vi håller på. Och ge lite förslag om hur vi kan få saker gjorda istället. Please, buy the book, read the book and ge boken till någon du känner som har slips. Och om någon har slips och bettskena, ge hen två böcker.